Nu när vi har gått igenom grundfunktionerna i läsplatta och även övat lite på multitask-gester, tänkte jag att vi skulle gå vidare med att titta på de hjälpmedel som finns inbyggda i smartphones och surfplattor. Det är ju så att både för Android och för Apple-produkterna finns det inbyggda hjälpmedelsfunktioner för personer med någon form av funktionshinder och som inte kan hantera och manövrera i plattorna utan de här hjälpmedelsfunktionerna. På en iPad så ligger de under inställningar och det gör de vanligtvis på en Android också. De kan heta lite olika just på Android. Men om vi tittar på en iPad där så startar jag inställningar. Där allmänt här till vänster så har vi i högerspalten något som heter hjälpmedel. Och här har vi en hel del hjälpmedelsfunktioner att kunna ställa in och använda. Man har delat upp det i olika grupper här. Man har en för syn och det handlar om allt ifrån det här att man inte har någon syn överhuvudtaget eller att man behöver hjälp med färger, kontraster, större text och så vidare. Det finns också ett avsnitt för hörsel. Och det handlar ju om att göra plattan så kompatibel som möjligt för hörapparater till exempel. Det finns också att man kan ställa in att man får visuella effekter istället för ljudmässiga effekter. Även för de som har svårt med fysik och motorik finns. Och sen har vi då ett litet avsnitt där med inlärning, om man har inlärningssvårigheter. Och allra längst ner här är en väldigt viktig sak egentligen att använda sig av om man nu vill prova hjälpmedlen. Är man inte bekant med de här hjälpmedlen så, som tal eller förstoring och så vidare, så kan det vara lite svårt att navigera tillbaka och starta de här hjälpmedlen eller stänga av hjälpmedlen framför allt. Då finns någonting som heter hjälpmedelsgenväg. Och här kan jag då bocka för de hjälpmedlen jag vill komma åt via den här genvägen. Och i det här avsnittet ska vi gå igenom skärmläsaren VoiceOver. Så det är viktigt att den är markerad. Den är ju markerad hos mig här. Så jag tar multitask-gesten fem fingrar, nyper åt, går ut till hemskärmen. Och den här hjälpmedelsgenvägen kommer man åt genom att trycka snabbt tre gånger på hemknappen. Och här ser vi då att jag får upp de valen som jag hade bockat för under inställningar och hjälpmedelsgenväg. På det här sättet kan jag alltså snabbt koppla på hjälpmedlet och snabbt koppla av. Annars måste jag gå hela vägen under inställningar, allmänt, hjälpmedel och sen hitta hjälpmedlet och stänga av det där. Och som ni kommer att märka här när vi går igenom VoiceOver så är det en ganska omständig väg och många annorlunda gester att göra. Men vi ska inte starta VoiceOver via den här vägen. Utan vi ska först gå in under inställningar igen och välja hjälpmedel. Och här väljer vi VoiceOver eller klickar in oss på VoiceOver för att man kan göra en hel del inställningar i detta. VoiceOver är ju ett
ett skärmläsningsprogram motsvarande vad man kan ha på en dator. Och det är ett väldigt avancerat program egentligen, där man i princip kan få allting åtgivet, vad som händer på skärmen och vad som finns på skärmen, framförallt återgivet i tal eller punktskrift. Och utifrån hur avancerad användare man är så kan man göra en hel del inställningar här. De viktiga inställningarna är de här som är förbockade här egentligen, de här tre första. Den fjärde som är använd kompakt röst, det är att om man använder den kompakta rösten så är det en lågkvalitetsröst. Låter lite mer robotaktig och använder mycket mindre datautrymme. Och därför är den lite snabbare, så att vana användare av skärmläsare föredrar att använda kompakt röst. Men är man ovan vid talsyntesen så ska man nog inte ha det. Men man kan gärna prova med det också. Vi startar med att starta VoiceOver här. Den viktigaste inställningen är ju uppläsningshastigheten. Framförallt om man då är ovan vid talsyntes så är det ju viktigt att man justerar in. Uppläsningshastighet 20% justerbar. Justera värde genom att dra uppåt eller nedåt med finger. Då tycker jag att den är lite långsam här. Du har justerat upp den till 30%, tycker jag låter okej. Så kanske jag vill testa det här med kompakt röst. Använd kompakt röst av tryck på. Då får vi se hur den låter här. VoiceOver träning, knapp. Använd kompakt röst på. Tryck snabbt på. Och det man gör här med att använda VoiceOver, det är då alltså att man först för fingret över till det man vill göra. Läs upp tips. Tryck snabbt 2 gånger för att växla inställning. Och istället för som i vanliga fall bara trycka en gång, så trycker man 2 gånger för att välja det här. Men de generella multitask-gesterna fungerar ju som vanligt, så att om jag trycker med 5 fingrar och kniper ihop så kommer jag ut till hemskärmen. Och här kan jag alltså föra med, sätta ett finger på skärmen och föra det över skärmen. Sedan dubbelknackar jag på det objektet jag vill öppna. Jag kan ju också använda 3 fingrar och dra ifrån höger till vänster. Sida 2 av 3. Hitta iPhone. Sida 2 av 3. Hitta iPhone. Meddelande. Eller gå tillbaka till hemskärmen där. Om jag nu har väldigt många appar, så kan jag använda mig av ett verktyg som finns inbyggt i VoiceOver. Det heter objektväljaren. Då använder jag mig av 2 fingrar och knackar 3 gånger. Här får jag fram en lista som jag kan föra fingret över. Genom att föra fingret över den här listan så får jag reda på vilken app det är jag är över och var läget finns, var appen finns på skärmen.
Jag kan också söka fram en app genom att dubbelklicka upp i sökfältet här. Om jag då vill ha reda på var Safari ligger, så skriver jag. Att skriva med VoiceOver är lite annorlunda än vad man gör i vanliga fall. Det är att man först för fingret över tangentbordet här. När jag har hittat rätt bokstav dubbeltrycker jag. Nästa bokstav. Då får jag reda på att jag har skrivit in SA och att det är ett objekt framme. Och det var ju Safari jag var ute efter. Då kan jag dubbeltrycka här. Då vet jag att det är Safari som är markerat på skärmen här. Då dubbeltrycker jag bara på skärmen var som helst egentligen. Det spelar ingen roll eftersom det är Safari som är markerat. Och öppnar då Safari direkt här och är inne på webben. Skulle jag nu vilja ta mig till en annan adress än den jag är inne på, då letar jag upp adressfältet här. Dubbelklicka. Och kan då börja skriva här precis som jag gjorde i objektväljaren. Genom att föra fingret över. Och sen när jag har hittat rätt bokstav dubbelklicka och fortsätta på det viset.